Ännu en byggnad där det bor ensamkommande flyktingbarn utsattes i natt för ett brandattentat, den här gången i skånska Tjörnarp. Någon eller några har hällt in brandfarlig vätska genom ett fönster, men personalen kunde släcka innan branden fått större spridning och ingen kom till skada. Det här enligt polisen i Skåne. Ingen misstänkt har ännu gripits.